aldrig i livet. Bakis, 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 bakis. Mitt namn är Ture Björkman. Vad är det där som gör det? Jag sitter välkomna. Det är inte... här. Alltså, mitten i sitt fyrtorn. Här. Måste han nog få den att fungera. Inne. Den här hade jag löst igår. Växa. 35. 170 slarvfel med boken. Den där rätta bok. Sticker ifrån eller? Har du dagens ärstet? En eremit vill isolera ensam. Jag känner på mig att han ska vara här någonstans. Det är dina fnör. Här kan jag ju inte...